Hej och välkommen till en ny vlogg. I helgen ska vi till Krokom och köra crosspremiären, tävlingspremiären det året. Och det ska bli spännande. Jag ska köra U-klassen mot 85-orna med min 65-a. Det är kul. Och vi har packat nu och ska åka upp imorgon. Så hörs vi imorgon säkert. Hej då. Jag har redan laddat upp med crosskläder, ja. William Niklund jagas av Albin Eriksson även i detta hit. Och om det blir en på tredje nu är det dags för träning. Nu är det 105 när jag kör innan mig.
inte ens orolig faktiskt. Nej, vad bra. Nej. Och jag tittar på Love på den rakan för den stora platån och det såg ut att gå galant. Det såg ut att gå på den. Han har hittat spår där. Ja, jag tror han har hittat bra spår där. Dante också fint. Han klipper platån på 66, det är inga konstigheter. Det är verkligheter överhuvudtaget. Halva hitet, så kan jag tänka på den gamla krokomsprofilen. Halva hitet håll. Ja, precis. Det är det där till Andri. Ja. Flyger snyggt över långa badån. Kör dit på 20 minuter. Bromshoppet. Love är bara lite halvsvettad efter 20 minuter. Han är inte ens uppvärmd. Det är nu han börjar komma igång. Ja. Man ser att det är alltid små spår här nu. Ja. Hoppet ner i gropen och bromshoppet är ett helt annat land på dansen. Love behöver ju inte heller. Nej. Love undan här i Norrlands AK. Snyggt kör. Dante. Ja, fina råder. Grymt, Dante. Härligt, bra. Pappa Jonas är lika bra också. Första hitet och gick väldigt bra. Jag var ute som tvåa i starten och på första varvet körde trean om. Och så fick jag kämpa upp så slutade tvåa och det är jag väldigt nöjd med. Ja, så nu ska jag ladda om till hit två. Ja.
Ja. Och så har man sporttöjlet alltid. Det snyggt kört Dante. Du är grym Dante. Det är så roligt att du är med och tavlar för oss. Din för oss heter det. Nu ska jag ut på hit 1 och jag kört träning och det var väldigt lerigt, hållt upp för backarna och men jag är sugen på att köra race nu. Yeah.
tur man inte får köra samtidigt. Ja. Vad sa du? Vad de som brukar ut och pejna? Slut och vi har packat ihop nu och ska snart åka och sista heatet blev jättebra. Banan var svinrolig tyckte jag sista heatet för att det var bra träning och så. Och så och slutade tvåa det heatet och blev tvåa totalt för hela helgen, så jag är nöjd med det. Och då syns vi på en noggrann crossbana igen. Hej då!